lim. Jag har köpt på eBay. Jag köpte 5 stycken för jag tänkte överdriva för att det ska räcka hela därifrån, tänkte jag. Så det är 2-pack. De var så här. Så jag har 10 stycken så här. Behöver ju inte liksom... Vad heter det? Jag tänkte säga slösa. Vad heter tvärtom? Strunta. Så att... Ja, det är bra att ha, för det här limmet går an till allt. Allt. Det är jättebra att ha. Egentligen så är det så här... japanskt, tror jag. Vänta. Nej, det står på koreanska också. I alla fall, det är asiatiskt. Och det är såhär, eye charm heter det. For your eye makeup point. Kolla, de står fel på for. Ser det? Ja, det var roligt i alla fall. Ska vi se ifall jag får upp den där så jag kan visa er vad det är. Det är till för ögonen, som sagt. Egentligen. Men det är liksom så här kroppslim, så att det funkar överallt, som sagt. Och det är jättebilligt. Den kostar typ 10 kronor för en sån här. Och jag fick 2 till den, så att... 10 spänn för 2 stycken. Det är bra pris. Se om jag får ut den. Oj, oj, där flög han. Då får man det här. Limtuben. Och så är det bara en pensel som man penslar på skiten med. Och så får man det här. En plastbit. Mm. Så ser vi om det står på instruktionerna här. Eye-charm. Eye-charm this for your eye-point. Ah, nej, jag kan inte prata franska så att vi ser ut här. Men de hade bilder, var bra. Kolla. Så smittar man på ögonlocket. Oj, det glasar så. Smittar på ögonlocket. Och sen så är det bra till det. Då hoppar över lite stegar, tycker jag. Nej, men man smittar på ögat så här. Vänta. Jag tänker inte göra det för att jag behöver inte, jag är inte asiatisk. Eller jag skulle behöva, för jag är ganska hängig. Men strunt i, för jag tänker inte göra det. Så smetar man på det på ögonlocket. Ser att låtsas att jag gjorde det. Och tar man den här lilla T-rex-armen. Och så trycker man upp ögat så här. Och så håller man ett tag tills det har torkat. Sen man släpper så sitter det så man har så här ögon, vet ni. Sen sätter man typ i cirkellinser så att man får större pupiller så man inte ser ut så här hela tiden. Och då säger man, kan man ge dessa det? Så att det är det här. Oj! Nej, men jag ska tänka visa lite vad man kan använda det till. Man kan använda det här till allt. Jag skojar inte, allt. Latexöron. Kolla. Det är skitbra. Ska vi se. Vilken lim det är en sån här. Ja, men det var ganska mycket, vad bra. Oj. Så limmar man lite där den ska sitta fast. Där den ska sitta på tidningen. Pensla lite där. Pensla lite där. Så. Man ska egentligen ha... Särskilt att man kan täcka för, men mitt hår är för kort. Men slutar det. Kolla, det är jättevackert. Funkar jättebra till det. Och skäggmustasch funkar också till. Nej, nu ska vi se. Underbart, kolla. Passar skitbra. Man kan även till lösa och fransar också. Ska vi se om jag kan sitta dit än. Det här är inte mitt specialämne. Så där, det blir skitbra. Ser vi. Kolla. Sitter som ett smäck. Jättebra lim. Jag kan se dit att möjligt det här. Jag håller så jäkla bra. Skojar inte. Det håller jättebra. Kolla. Oj, nu börjar örat dampa bara för. Kolla vad bra det håller. Så åkte örat av. Loll. Ska vi se om det funkar på det här. Ja, kolla. Det håller sig till flaskor också. Det här kommer hålla som ett smäck. Lovar. Det kommer vara. Hur många gånger jag sagt smäck i den här videon? Smäck. Kolla! Jag kan bygga ett korthus på mitt ansikte om jag vill. Världs bästa lim. Alltså. Jag känner att den halkar lite när jag pratar bara. Så. Om du ska bygga ett korthus på ansiktet, undvik det här området. För du pratar väldigt mycket om det som jag. Jag vill kolla. Och en kork i pannan. Ja. Ja, se. Allt funkar. Det är skitbra. Jag gillar limmet. Tror att jag köpte 10. Så en penna. Det är jättefint. Oj, jag har så konstig kind om det var fast. Sådär! Ser du det? Det limmet är bäst. Jag har inte gjort så mycket på min cosplay. Så att jag har ingenting att visa. Som ni kanske märker. I alla fall så vill jag försöka lägga ut lite grejer varje vecka. För att det är lite skoj. Där är alla pennan.
Nej, men det är kul om man lägger ut något varje vecka för att det är flera som tycker att det tar för lång tid att vänta. Jag förstår det, för jag är så underbar. Så, ja, la jag ut det här för att det är det jag har gjort hittills. Eller det har jag beställt provlappar också, men de har inte kommit än. Så jag har beställt provlappar till tyget, till min cosplay. Så får vi se hur det blir. Men jag ska lägga över limmet. Och vad ska jag använda det till? Kan man ju undra. Det kan jag inte säga, men en till ledtråd är tills vad jag ska cosplaya. Det är det. Jag tänkte självklart säga vad jag tänker cosplaya innan jag åker till konventet. Men, nej. Åh. Bra lim. I alla fall så tänker jag ju säga vad jag tänker cosplaya innan jag åker på konventet. Men jag kan inte säga det nu för att då blir jag jätteopeppad och bara, när alla vet det, det känns liksom som att man redan gjort det. Om man ska försöka förklara det. Så att då är det inte lika roligt längre. Men jag kommer ju säga när jag har gjort klart allt så att jag liksom får få det peppad medan jag håller på med det. För annars är det inte kul. Does that make sense? Nej, jag är väldigt svettig heller i alla fall. Men, ja. Det var allt för den här gången. Ses nästa gång.